Hej allihopa! Som ni alla vet så förhandlar EU med många olika länder om frihandelsavtal. De här förhandlingarna pågår över lång tid, ofta flera år. Och i den här videon har vi tänkt att ge en kort uppdatering om läget i några av alla de här förhandlingarna. Vi börjar med den förhandlingen som faktiskt är avslutad sedan drygt 1,5 år tillbaka och där avtalet nu faktiskt har börjat gälla. Från 1 maj så kunde ni alltså börja använda tullförmåner och andra förmåner i det här avtalet mellan EU och Nya Zeeland. Mer information om vad det här avtalet innehåller och vad som kan vara till nytta för just dig och ditt företag hittar ni framförallt på EU-kommissionens webbplats, men även på Kommerskollegiums webb, Tullverkets webbplats eller vart ni nu hittar er information om olika frihandelsavtal. Om vi går över till de avtalen som fortfarande förhandlas så har jag 3 stycken avtal här som är väldigt nära att avslutas och som snart kan börja gälla. Det som ligger närmast till hands det är avtalet mellan EU och Chile. Det här är ett uppdaterat avtal, vilket betyder att det finns möjligheter att få tullförmåner exempelvis redan idag. Men parterna har bestämt sig för att eftersom avtalet är gammalt så behöver vi liksom göra det mer modernt, lägga till vissa kapitel och vissa områden och den processen är nu i stort sett klar. Troligen så kommer det här uppdaterade avtalet med Chile att börja gälla från antingen slutet 2024 eller inledningen av 2025. Det är det nästa avtal på tur efter Nya Zeeland kan man säga. Det är egentligen samma sak med Mexiko. Även där har EU sedan många år tillbaka ett associationsavtal. Det här avtalet är en smula omodernt jämfört med EUs mest moderna frihandelsavtal. Man bestämde sig för att uppdatera villkoren och i stort sett är man klara. Det är några små punkter kvar som inte är helt färdiga. Men möjligen någonstans under 2025 skulle det här uppdaterade moderna avtalet kunna börja gälla också. Men håll ögon på det om ni har handel med Mexiko. Det sista avtalet här under liksom kategorin nästan klara avtal, det skulle jag säga är Mercosur-avtalet. Mercosur är en sammanslutning länder i Latinamerika. Det är Brasilien, det är Argentina, det är Uruguay och det är Paraguay. EU har förhandlat med den här regionen i många år. Redan för ett par år tillbaka var vi överens om texten i avtalet, om vad avtalet ska innehålla. Men sedan dess så har EUs allt hårdare krav inom hållbarhetsområdet gjort att Mercosur-länderna har tyckt att fördelarna som vi förhandlade fram, de är inte riktigt giltiga längre. EUs hållbarhetskrav har snävat åt marknadstillträdet och de vill ha ytterligare fördelar helt enkelt. Någonting som EU ändå har insett och varit ganska sympatiskt inställda till. Parterna har därmed suttit och förhandlat om ytterligare delar i avtalet och den här särskilda förhandlingen pågår fortsatt. Tyvärr finns det inget riktigt slutdatum för detta och med tanke på hur protester och liknande i EU har sett ut från alla lantbrukare som varit ute på gator och torg inom Europa, så är just Mercosur-avtalet extra känsligt för en stor del av det viktiga i det här avtalet för Brasilien och Argentina bland annat. Det är just marknadstillträde för jordbruk och livsmedelsprodukter. Svårt att sätta någon form av tidshorisont på när det här avtalet skulle kunna börja gälla. Det är mer en politisk process än en teknisk process. Men själva substansen är klar, avtalstexterna är klara. Om det finns en politisk vilja så kan det potentiellt gå ganska fort att få det här avtalet på plats. Vi går vidare här till de här avtalen som jag har lagt under kategorin pågående förhandlingar. Här finns 2 stycken och det ena är avtalet eller förhandlingen med Indonesien. Otroligt stort land, tillväxtnation. Här har EU haft, jag tror att det är upp mot 16 förhandlingsrunder. Man närmar sig slutet med andra ord. Och den senaste förhandlingsrundan som hölls nu bara för ett par månader sedan, den var väldigt, väldigt positiv. Och parterna kom ut därifrån med en slags önskan och ambition om att avsluta förhandlingen under 2024. Personligen skulle jag tro att det är ambitiöst. Det är ett val inom EU ganska så snart. Det har varit ett val även i Indonesien nyligen. Det gör att det kan vara svårt att avsluta en förhandling. Men positiva tongångar åtminstone. Förhoppningsvis så kan vi i närtid se ett slutresultat. Det vore en väldigt, väldigt viktig partner att få till ett avtal med.
Förhandlingen med Australien befinner sig i ett lite annat skede. Den här förhandlingen påbörjades i stort sett samtidigt som den med Nya Zeeland. Men med Australien har läget fastnat. Parterna har liksom strandat och framförallt efter att Australien backade lite grann på vad de tidigare hade lagt fram på bordet. Det här gjorde EU-kommissionen en smula irriterade och sedan dess har det varit svårt att komma vidare i den här förhandlingen, ärligt talat. Förhoppningen är att efter valet i EU, när vi har en ny kommission på plats och lite tid har fått gå, att parterna skulle kunna sätta sig ner igen och liksom ta upp eller ta vid där man avslutade. Men så återigen, väldigt svårt att sätta någon form av tidshorisont på den här förhandlingen. Det är bara liksom avvakta och se, skulle jag säga, i det här läget. Det sista gänget avtal här då som väljer att kategorisera som någon form av långskott eller kanske förhandlingar i ett inledningsskede som är under flera år bort. Här ligger tyvärr Indien. EU har ju förhandlat med Indien i många år. Förhandlingarna har pausats, de har återupptagits och nu har parterna regelbundna förhandlingsrunder med varandra. Men det här är inte en förhandling som alla andra. Indien är ovana vid att förhandla frihandelsavtal, särskilt den typen av avtal som EU sluter. EUs avtal omfattar ju otroligt mycket mer än bara tullar och ursprungsregler exempelvis. Och det här är Indien, det har de lite svårt att förhålla sig till. Och man har 2 stycken system som står i ofta rak motsats med varandra. Det kommer krävas hårda, stora kompromisser från båda håll om det ska bli ett avtal mellan EU och Indien. Den här förhandlingen tuffar på, vilket är bra, men den ligger troligen flera år bort innan vi kan nå ens en överenskommelse på politisk nivå. Så jag skulle liksom dämpa förhoppningarna i förhållande till Indien. Thailand är ett land där utvecklingen har varit rätt positiv på sistone. EU förhandlade med Thailand, man pausade förhandlingarna med Thailand efter militärkupper i landet. Men nu har demokratiska val genomförts, demokratiskt maktöverlämnande har genomförts och parterna är därmed redo att faktiskt kunna börja förhandla om ett avtal igen. Man har redan haft 2 stycken förhandlingsrunder och med lite tur så kan den här förhandlingen avancera ganska så snabbt. Men man är i inledningsskedet och med tanke på att nästan varje frihandelsavtalsförhandling tar ett par 3 år att förhandla fram så skulle jag inte hoppas för mycket på att det här är klart i närtid. Men positivt att man likväl pratar med varandra i alla fall. Malaysia är lite i samma position som Thailand. Parterna förhandlade för ett par år sedan. Man pausade förhandlingarna för att man inte kom någon vart. Nu har vi en ny regering i Malaysia. Och man har liksom skickat signaler om att man är beredd att återuppta samtalen igen. Här har man inte kommit lika långt som med Thailand. Men man har i alla fall liksom börjat känna varandra på pulsen lite grann igen. Så kanske kan vi få en regelrätt förhandling mellan EU och Malaysia inom kort också. Det vore bra. Och det sista landet i sammanhanget är Filippinerna. Även här valde EU att pausa förhandlingarna när Duterte tog makten eller fick makten i Filippinerna. Och nu återigen har man ett val. Det finns en ny president i Filippinerna. Och då finns det en möjlighet, bedömer EU, att ta upp förhandlingen igen och se om det går att nå ett frihandelsavtal. Malaysia och Filippinerna är lite grann i samma skede, skulle jag säga. Vi är långt borta innan vi eventuellt har ett färdigt avtal. Men bra att känna till, om ni är aktiva på de här marknaderna så kan ni i alla fall vara medvetna om att man har påbörjat samtal igen. Hur får ni tag på information om villkor då? I de här avtalen och vart de här avtalen befinner sig i olika skeden. Om ni söker information om vad avtalen innehåller, exempelvis tullnivåer, ursprungsregler, men även villkor för offentlig upphandling liknande. Access to Markets är en väldigt bra sida, ett bra onlineverktyg som EU-kommissionen administrerar. Det uppdateras ständigt, så finns inte de villkor ni söker idag, kika in där om ett tag igen så kanske saker och ting har uppdaterats. Det finns något som kallas Rules of Origin Facilitator. Den innehåller mer än bara ursprungsregler, därför kan man även se tullnivåer.
Det innehåller också mer än bara EUs avtal, vilket gör det verktyget relativt kraftfullt tycker jag. Ni kan alltså se typ all världens frihandelsavtal där och villkoren där i. Söker ni information om vad exakt EU- och Nya Zeeland-avtalet innefattar, ja, då finns den informationen på EU-kommissionens webbplats. Givetvis också en del information på kommerskollegium.se. Och har ni frågor om var olika förhandlingar befinner sig eller om ni behöver hjälp att tolka någonting i avtalen eller liknande, skicka då ett mejl till oss på Kommerskollegium så ska vi försöka hjälpa till så gott vi kan.